Lotta Engbergs utseendeförändring får alla att reagera, syns tydligt. Lotta Engberg har en helt ny look. Lotta Engberg är en stor favorit hos det svenska folket. I flera år stod hon på Lisebergsscenen om somrarna, sjöng odödliga allsångsklassiker och bjöd på ren och skär underhållning. Sedan flera år tillbaka har hon även rattat det folkkära programmet Bingo Lotto, där hon ser till att ropa namn som Bertil, Gustav och Niklas, följt av ett nummer, tills någon ställer sig upp med armarna i luften och skriker Bingo. Det spelar ingen roll om det är juletider, nyårsafton eller påsk, Lotta Engberg ser alltid till att skippa högtider för att kunna vara vägleda tv-tittarna genom det uppskattade spelprogrammet. Lotta Engberg om påsken. Så kommer det bli även i påsk. Lotta Engberg berättar för Svensk Damtidning att hennes påsk är så pass förknippad med Bingolotto att hon inte vet hur det är att fira högtiden utan bingo. Nu har jag varit på påskbingo i 10 år, så det är påsk för mig. Jag har inget minne sedan tidigare, det är påskbingo som gäller, säger Lotta Engberg. Lotta Engbergs utseendeförändring. Lagom till påskbingon har Lotta Engberg passat på att göra sig lite extra fin och bjudit på en utseendeförändring. Hon har nämligen varit hos frisören och klippt sig, något hon själv berättar om i ett inlägg på Instagram. Hos bästa frisören i GBG blev Linas första kund på hennes nyöppnade salong på von Gerbesgatan. Tack för idag och vi ses igen, skriver en nöjd Lotta och visar upp resultatet. I kommentarsfältet är det många som hyllar Lotta och nya frisyren. Jag blir riktigt lycklig när jag ser kund och frisör, så nöjda och glada, skriver en person. Underbart att du är nöjd med din frisör. Du är jättefin i håret, skriver en annan. Min fina förebild Lotta Engberg och vad fin du blev, skriver en tredje.